Det den påstår är räck. Nu står det räck. I don't trust you. Oh, då. Vad står det? Vänta. Finns den? Nej. Nej, bra. Jag har solen i ögonen. Okej, jag känner. Hej och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag ska jag göra någonting som jag aldrig har gjort förut och aldrig trodde att jag skulle göra. Jag ska nämligen fixa stallet blindfolded. Alltså, jag ska sätta på mig en ögonbindel eller pannband. Så jag kommer fixa stallet så här. Och det här är en väldigt bra ögonbindel för att jag ser ingenting ner här och det sitter så tajt så jag måste blunda också. Så jag ska mocka, jag ska göra hinkar, vattenhinkar, höpåsar. Okej, jag kan säga det, jag kommer inte rida med ögonbindel, så modig är jag inte. Men jag ska i alla fall fixa hela stallet med ögonbindel på. Och ja, utan någon hjälp. Jag ska fixa stallet helt själv, utan att se. Ja. Och i slutet av den här videon så berättar jag om min lilla hemlis som jag har jobbat på här ett tag. Den är egentligen släppt på min Instagram, men jag släpper den här också. Nu sätter jag på mina ögonbinden och sen kör vi. Jag tänkte, jag börjar med att mocka, för det är det jag brukar göra först. Så nu ska jag börja med att hämta skottkärra och grep utan att ramla och dö. Ska vi börja med då? Okej, så nu ser jag ingenting. Absolut ingenting. Okej, först ska jag hitta till skottkärran också. Jag vet ju, vi har den här lilla, vi har ju vår spolplatta där, går det upp lite också. Så vi får hoppas att jag inte ramlar. Först, alltså hur det ser ut så att jag vet vart jag ska mocka. Det tycker jag får göra. Okej, jag ska hämta grepen nu. Jag tänker visa spindlar på vägen och stara på nu. Jag har en vägg. Vart är väggen? Ah! Jag har en vägg. Hur långt kan jag egentligen vara till väggen? Nu vill bara känna. Nej! Så jag vet inte, jag gissar ju att det här är den alldeles gamla boxen, den stora. Och då borde grepen vara... Fast jag har den rosa grepen. Ska inte grepen vara här? Vilken färg är det här? Det är den rosa. Ja. Det där då? Det var också i. Åh! Nu är jag utanför. Nej! Vänta, filmar du? Mm. Jag bara ändå ingen bajs på den där. Jaha. Det är absolut ingen bajs alls på den sista. Där! Eller? Du känner ju. Du får skaka lite mer. Det där är ju bajs. Ja, men hur är det på sidan? Varför är det här så svårt? Åh, nej! Är det jag som har lagt det där eller låg det där innan? Nej, du har lagt det där. Hur fel kan man gå? Seriöst, oj. Jag har ändå mockat kanske 5 minuter nu. Det har jag alltid fått ihop på 5 minuter. Och det ser ut som att det är mest torv där. Typ allt det där, det ser bara ut som torv. Och så ligger jättemycket bajs runt allt.
Nej. Okej, jag tar och mockar den här boxen normalt nu då, så den blir lite ren. Och sen så ska jag mocka en alldeles box också. Fast med den här. Titta vad duktig nanen har varit. Han har bajsat en jättefin hög. Och då sa mamma, hur svårt kan det här vara? Och då tänker jag, hur lätt kan det här vara? Nu kör vi! Ja, det är några som ska komma och rida på vår ridbana också. Hoppas att de inte ser mig, för det blir lite pinsamt. Vilket håll? Vi kör så här. Det blir rakt med hans krubbe. Nej, stackar! Så här då. Är det bättre? Ja. Okej, så här. Jag trodde inte jag var så nära. Okej, nu ska jag bara ta lite kiss. Och sen är det klart här, det känner jag nu. Det är ingen bajs kvar. Jo, där. Nej, det här är ju kiss ju. Grymmer. Jag måste hitta. Det här lät inte bra. Det var inget bra. Aj då. Mamma, jag tycker du är modig som vågar stå där när jag kastar så här. Du får lite att göra här efteråt. Tror jag inte på. Okej, så där. Det här är sista kisset. Sen är boxen färdig mocka, men jag kastar lite här runt skorstenen, så jag måste mocka upp det också. Vart är skorstenen nu? Nu vet inte jag det som du har kastat iväg den. Får känna. Men... Nej. Men det kändes som att du var... Här är den ju. Det är ingen bajs här, jag har ju varit duktig. Ser du? Nej, det här var lite. Klar! Nej! Alltså han hade bajsat en bajshög. Och nu så är hela boxen fylld med bajs. Vad hade jag gjort? Nu har jag mockat klart. Alltså jag mockar ju klart utan ögonbindeln då. För annars blir det inte så mycket mockning av det hela. Så nu ska jag gå och tömma skorstenen. Och självklart så ska jag göra det i blindfolden. Så mamma, nu får du säga till. För jag vill inte gå in i lastbilen. För det vore ju väldigt synd. Nej, det vore synd. För det är bara att verkligen undra vad jag håller på med. De aldrig kommer tillbaka. I don't blame them. Alltså, men du får guida mig lite, tycker jag. Okej, okay, rakt fram. Lite till höger. Men jag vill ha skorstenen framför mig, för då åker den in i saken, men inte jag. Och så bara ut på stacken. Kör en bit nu. Ta i. Va? Det kommer inte längre så här. Får du tippa då? Jag försöker hitta själv nu. Jag gör det. Jag ska försöka hitta själv nu. Stopp. Kanske. Nu får du svänga ganska tvärt till höger, annars kommer du gå rakt in i lastbilen snart. Jag vill bara inte ramla på stupet. Får du stanna om du ska ramla ut för stupet snart. Vänta, då ska jag tänka, då måste jag längre bak. Nalle hade lite ont om torv, så jag tänkte att jag ska lägga in en bal till honom.
Och det innebär att hantera en kniv. Så jag vill inte våga här. Jag kanske får ta saxen. Det här är saxen. Ja, det är det. Ja. Här. Vet du, det här kanske är en kort tid förresten. Då är det inte det så bra. Ja, det var det. Jag ser man. Okej, akta nu. Okej, nu ska jag hitta grepen så ska jag sprida ut där. Jesse! Odjur. Nej, det här är ju dörren. Men den var ju inte, den är inte här då. Du var jättenära den alldeles nyss. Ja. Åh! Nej, nu försvann du. Gick jag ut hela? Nej. Där är det någonting. Nu har jag fått ut hela. Nej. Åh! Nu! Kan du få titta här för att se. Det var ganska bra! Det var det ju. Okej, jag trodde jag slängde ut den där dock. Men det var ju bättre än vad jag trodde. Nästa stallsyssla är vattenhinkarna. Så jag tänker att jag börjar att ta Klavis vattenhink. Sen ska jag hälla ut vattnet, diska krubborna. Eftersom att det är viktigt att vattenhinkarna heter. Eftersom att det är viktigt att vattenhinkarna är rena. Så kommer jag be mamma kolla på dem så de verkligen är rena också. Oh, jag är rädd för spindlar. Hur ser det ut? Ja, ganska okej faktiskt. Det här är lite till då. Hey! Det är bra ju. Eftersom att de här vattenhinkarna tar ganska mycket vatten så blir det väldigt tungt. Eftersom att jag har ögonbindel på mig då inte kommer hitta krogen direkt så kommer jag få stå där och hålla den där tunga vattenhinken. Så vi fyller bara halva den och sen tar jag en vattenkanna och fyller på resten. Nu är du på väg ut. Att han... Okej, nu ska jag hitta vattenkannan. Står vattenkannan där förresten? Japp. Bra, då ska jag fylla på den då. Åh, det kommer bli blöt. Är det några spindlar på den? Massor. Inuti? Jättemycket. Bra. Nu kommer vi till roliga. Vart är du? Bakom dig. Men du är på väg. Jag var inte rätt. Jag tror inte kasta på Jesse där ute nu bara. Jag ska försöka. Nej, vänta. Kasta till stallet på det. Va? Precis kan jag säga. Och är det nära honom?
Ja, jättenära. Nej, stackarn! Nu då. Och så lite uppe, högst upp också. Här. Det gör så fort. Ja, men jag är en snabb människa. Är det här du menar? Ja, eller övre kant och så. Här. Nej. Där. Där, precis. Nu är det klart. Fett grym. Tjö! Nu kör vi vattenkannan. Oj! Oj, det har blivit hål i. Skydda nu, det är hål i kannan. Oj, oj. Nu rinner du kannan. Attans! Nej. Där. Ja. Nu är det dags att göra hästisarnas foderhinkar. Och det här kommer inte bli enkelt, för jag kommer inte med här inne i spindlar. Fy fan vad äckligt. Men nu måste du säga vilken hink som är värst. Ja, det kan jag. Det är värsta en nallehink eller så. Nu ska vi se, Chloe, hon ska ha en halv sån här i varje. Vad är det här för hink? En rosa. Det här är typ halva ju. Stämmer. Det här, vad är det fint? Rosa. Så du smart jag var? Mm. Nej, det här. Här är den. Hon ska ha en sån här i varje. Det är lite jobbigt om man är så krantig och spiller ut det här på golvet. Det vore lite jobbigt faktiskt. Du har en medhjälpare med er som fixar det. Ja. Han städade efter mig. Vad duktig jag var! Är det du som är här och hjälper till? Vad duktig du är! Det näst sista vi ska göra nu, det är höpåsar, och efter det blir det sopning. Och det som är bra nu, det är att de får i alla fall, de får 2 kilo morgon och kväll båda två. Så det är i alla fall inte att de har olika foder. Och sånt där. Är ens någon av de här höbalarna öppna? Nej. Kan inte du öppna? Vänta lite. Nu har mamma öppnat balarna, så nu så ska jag fixa höbåsarna. 2 kilo i varje påse ska det alltså vara. Ja. Nu ska vi kontrollera det på vågen. Jag tror faktiskt att det är lite under, för jag tror jag kommer behöva lägga i någonting. Oh my god, det var mer. Ups. Men det gör inget, för de är så gulliga. Nu. Oh my god, det där är bra. Det där är bra. Det där är riktigt bra. Mamma, du ser att jag är pricksäker, va? Ja, väldigt bra. 2 i rad. 2 i rad, riktigt bra. Mamma, jag är så jävla bra på era höpåsar, så det är helt sjukt. Mycket bra. Sista punkten på stallsysslor är att sopa. Så nu får vi se hur rent det blir. Mamma får bedöma. Då får vi ta på det också. Jag skulle nog ge mig själv ett B. Det var lite dans. B tar gärna emot ett A. Nu är stallet klart. Jag har mockat, gjort vattenhinkar, hinkar, höpåsar och sopat. Alltså allting jag gör en vanlig dag.
Och det är klart. Alltså mockningen, det gick ju inte jättebra. Det handlade ju mer runt i boxen än i själva skottläran. Vilket inte är så bra kanske. Vatteninka gick bra och allting gick bra förutom mockningen. Förutom att jag höll på att kasta vatten på slusken en gång. Det var inte så bra. Men jag tänkte berätta lite om min lilla nyhet eller hemlis eller vad jag nu ska kalla den. Som jag pratat om lite här i några videos. Och det är så här att jag har skaffat en blogg. Den heter... Jag lägger en länk i beskrivningen också. Så att ni kan ta och kolla in den. Det ska bli jättekul. Jag kommer självklart att uppdatera flera gånger per dag. Och... Jag har varit jättetaggad på det här ett tag. Så in och kolla min blogg. Men tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tyckte det var roligt. Gilla. Prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!